Det var integration och migration som stod i fokus under partiledardebatten i Agenda igår kväll. Och nu vill Moderaterna att även Sverigedemokraterna ska bjudas in till samtal om en ny migrationspolitik. Både Moderaterna och Socialdemokraterna intar relativt snarlika ståndpunkter i den här frågan som bas för en bred överenskommelse där alla som vill se att asylrätten värnas men inser att det kräver stramhet i svensk migrationspolitik de kommande åren skulle kunna samlas till en historisk överenskommelse. På de jobb där vi inte har brist på arbetskraft här i Sverige som vi faktiskt kan anställa de som finns i Sverige, att de ska hämtas från andra sidan jordklotet, det tycker jag är mycket ologiskt, och den frågan ska också in i det. Men Socialdemokraterna vill inte ha några samtal före valet. Jag tror att de här förhandlingarna kommer att komma igång efter valet. Jag vill ha dem bred. Det behöver inte bara vara två partier. Jag vill gärna ha fler partier bakom en sån överenskommelse. Och Moderaterna öppnar för att även Sverigedemokraterna bör delta i överläggningar. Jag tycker inte man ska börja med att utesluta någon. Låt oss ta alla de partier som finns i Sveriges riksdag, borde sätta sig ner. Kan vi nu lösa svensk migrationspolitik så att den blir långsiktigt hållbar? Tror du att Sverigedemokraterna blir inbjudna till såna här samtal då? Jag vet inte, vi får ju se. Jag har väl större ambitioner än att sitta och vänta på att Ulf Kristersson ska ringa mig eventuellt om ett samtal efter valet. Utan jag tror att vi kommer få ett betydande inflytande över politiken efter den 9 september. Och hur det gick för partiledarna frågade vi er tittare i en Novus-undersökning igår kväll. Och Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson var den som enligt tittarna lyckades bäst i två av ämnena, nämligen lagordning och migration. Moderatledaren Ulf Kristersson ansågs vara bäst i ämnet jobb och välfärd. Och Miljöpartiets Isabella Lövin tog hem debatten om klimat och miljö. Mer om det här hittar du på svt.se. Ja, det var invandringspolitiken som dominerade partiledardebatten här i SVT igår kväll. Moderaternas ledare Ulf Kristersson, han sträckte ut handen till Socialdemokraternas Stefan Löfven. Och det gjorde han också i Expressens duell nu ikväll. Kristersson ville ha en bred uppgörelse om migrationspolitiken över blockgränsen. Hur troligt är det att det blir så, och vilka ska ingå i de där samtalen? Även Sverigedemokraterna bör bjudas in, sa Kristersson efter SVT-debatten. Men idag, då menar han att han blev missuppfattad. Både Moderaterna och Socialdemokraterna intar relativt snarlika ståndpunkter i den här frågan som bas för en bred överenskommelse där alla som vill se att asylrätten värnas men inser att det kräver stramhet i svensk migrationspolitik de kommande åren skulle kunna samlas till en historisk överenskommelse. Det vore bra för Sverige. Och Socialdemokraternas Stefan Löfven höll med under förutsättning att behovsprövad arbetskraftsinvandring också diskuteras. Det här behöver inte vara en socialdemokratisk och moderat överenskommelse. Jag vill gärna ha fler partier, därför att ju bredare den är, ju stabilare är den, då vet folk att nu har vi en långsiktigt hållbar migrationspolitik. I fredags berättade Socialdemokraterna hur partiet vill att Sveriges framtida migrationspolitik ska se ut när den tillfälliga lagstiftningen upphör nästa sommar. En kursändring i mer restriktiv riktning. Sveriges regelverk ska inte avvika från EUs. Tillfälliga uppehållstillstånd ska vara regel också framöver. Efter debatten igår utvecklade moderatledaren sitt resonemang. Jag får vara liksom sluttramsat i den här frågan. Vi har på något sätt kastat glåpord på varandra i så många år. Nu är det flera partier som har bytt uppfattning ganska tydligt, senast nu Socialdemokraterna. Detta skapar förutsättningar för ett seriöst samtal. Så bör även Sverigedemokraterna vara med i sådana samtal? Jag tycker inte man ska börja med att utesluta någon. Låt oss ta alla de partier som finns i Sveriges riksdag, borde sätta sig ner. Kan vi nu lösa svensk migrationspolitik så att den blir långsiktigt hållbar de kommande åren, då vore det en väldigt stor sak för Sverige. Många uttryckte förvåning över den öppna dörren mot Sverigedemokraterna. Ämnet var uppe också i Expressens duell nu ikväll. Vi ska ha en bred överenskommelse. Det jag utesluter, det är Sverigedemokraterna i det resonemanget. För de står inte upp för asylrätten, så det gjorde mig väldigt förvånad att Ulf Kristersson kan tänka sig det. Ulf Kristersson säger att han har blivit missförstådd.
Den här frågan verkar vara gjord för ständiga missuppfattningar, det är min enkla svar. Det var en missuppfattning, jag menade bara att när man tar en sån här gemensamt ansvar så måste det till slut landa i ett riksdagsbeslut också. Och då finns det beredningsrutiner i riksdagen helt enkelt, så det är inget konstigt än så. Det finns det många andra frågor också. I debatten igår sa också Centerpartiets Annie Lööf att hon tycker att allianspartierna först ska enas om migrationspolitiken. Den nya migrationslagen kommer ju att förhandlas fram av en alliansregering när vi vinner valet i höst. Och då är det ju viktigt att alliansen samlas kring en migrationspolitik som man sen får samtal över blockgränsen. Det är ju ganska självklart. Och där har vi ju en bas i den migrationsöverenskommelse som vi slöt 2015. Men det upplägget tror inte Ulf Kristersson på. Jag tror inte att det är möjligt just nu. Det har varit uppenbart under en längre tid att det finns åsiktsskillnader inom alliansen i den här frågan. Inte i alla migrationsfrågor, men i vissa. Det blev ju tydligt i samband med propositionen om ensamkommande som får stanna trots att de inte har asylskäl. Och det blev ju fredags väldigt uppenbart att det finns ingen enighet längre inom rödgröna sidan. Och här i studion nu, Alice Teodorescu, politisk redaktör Göteborgs-Posten, och Anders Lindberg, politisk redaktör Socialdemokratiska Aftonbladet. Välkomna båda två. Tackar. Ja, vad säger du? En blocköverskridande överenskommelse om migrationen mellan främst Socialdemokraterna och Moderaterna. Din bedömning, är det rimligt? Det är högst rimligt och högst önskvärt eftersom den här frågan har blockerat så många andra viktiga politiska beslut under väldigt lång tid. Och vi ser hur det finns en splittring inom alliansen och inom de rödgröna, och den behöver överbryggas, och den behöver överbryggas före valet så att väljarna vet var partierna står i en av de viktigaste frågorna. Och din bedömning? Nej, jag hoppas inte det. Och Fredrik Reinfeldt försökte ju det här tricket med Miljöpartiet med den här överenskommelsen efter valet 2010. Och det var ju ett ganska uppenbart syfte att Sverigedemokraterna skulle inte öka och man skulle få bort frågan från den politiska dagordningen. Och Sverigedemokraterna fördubblades i valet därefter och det här dominerade hela debatten. Så att jag tror inte att den här typen av tricks och fix löser värdekonflikter av olika slag. Utan jag tror att det som kommer att hända om man försöker liksom, ja, hitta den här järnaxeln som det ju då kallades mellan Socialdemokraterna och Moderaterna, att återuppliva den på något sätt, det är ju att dels så retar man upp båda de blocken, samarbetspartierna i de blocken, och det är väl ganska tveksamt om vissa av dem ens kommer att kunna ingå i en sån regering som för den typen av politik. Och dels så att säga, så lurar man ju väljarna på möjligheten att faktiskt fatta ett beslut. Därför att några månader innan ett val så är det liksom lite poängen nu att nu ska vi ha konflikterna, sen ska väljarna få bestämma, och det tar man ju då bort. Det där skulle inte funka, säger Anders Lindberg. Nej, det funkar ju inte om man utgår från att ingen får vara med i den här processen. Men om man gör det som Ulf Kristersson sa igår, nämligen bjuder in alla till att delta i ett samtal, vilket är kutym i Sverige att man gör, och sen är det inte säkert att alla är med på det beslut som sen fattas, då får man ju en möjlighet för alla att faktiskt delta i det demokratiska arbetet, och det tycker jag är viktigt. Och man ska ju komma ihåg att det som har skett här, det är ju att S och M har återgått i sina gamla positioner i migrationsfrågan, och därmed så finns det en bred enighet som dessutom ligger i linje med vad opinionen tycker. Ja, en bred enighet finns ju ändå. Det här skulle man kunna komma överens i en fråga som är svår för de politiska partierna. Om det hade funnits en bred enighet så hade man inte varit rädd för väljarna, så då hade man inte diskuterat att försöka göra detta innan valet. Vad Kristersson sa igår, det här med att bjuda in Sverigedemokraterna, det är inte att återgå till en traditionell socialdemokratisk eller moderat politik. Sverigedemokraterna, med de historiska rötter de har, den ideologi de har, är något helt annat än de demokratiska partierna. Och grejen, själva idén att bjuda in ett sånt parti i ett sånt här sammanhang är ju naturligtvis helt absurd, givet den debatt vi brukar ha om mänskliga rättigheter, om asylrätt. Samtidigt säger han idag att han var missförstådd. Jag har lite svårt, eftersom jag just nu hörde vad han sa, att missförstå det han sa som att Sverigedemokraterna skulle få med och påverka detta. Men visst, förhoppningsvis så sa han väl fel då. Alice Teodorescu, det här bygger ju Kristerssons modell så att säga på att han kör över Centern och Liberalerna. Hur skulle det påverka?
Jag tror att det är viktigt att vara ärlig med att det finns en djup splittring inom alliansen i den här frågan. Precis som det finns inom regeringen mellan S och Miljöpartiet. Och vi kan inte ha ytterligare en mandatperiod med den här frågan som blockerar alla andra beslut. Varenda debatt, varenda fråga handlar om Sverigedemokraterna och migrationen. Så att det är av den anledningen för att vi ska kunna komma vidare och också fokusera på både andra frågor men också reformer på det här området. Väldigt viktigt att man löser upp den här knuten. Det jag pratar om är ju sakpolitiken och där behöver man enas. Och kan man inte göra det med de partier som finns, ja då verkar i alla fall S och M idag stå varandra så pass nära. Och det här syftar ju inte till att utestänga Sverigedemokraterna, utan det här syftar, till skillnad från decemberöverenskommelsen, till att skapa en politik som väljarna efterfrågar. Väljarna vill inte ha en öppnare migration än den vi har. De vill tvärtom ha en mer restriktiv. Och det är ju det som Moderaterna och Socialdemokraterna idag också förespråkar. Men samtidigt, vad skulle det här betyda för en allians till exempel? Alltså grejen är att för båda blocken så betyder det ju att man hänger av sina kompisar längs landsvägen för att man försöker göra upp. Och jag tror ju att den här typen av värdekonflikter, den avgör man i val. Den avgör man inte i slutna rum. Därför att problemet med de slutna rummen är att det är alltid någon som inte får vara där. Och när man då, så att säga, det är därför alla ska få vara där. Jo, men det är ju det som är grejen. Det kommer inte alla att få vara. Oavsett vad man gör. I det här fallet vill man kasta ut de partier som är flyktingliberala. Men om man, så här, om man nu hade haft en majoritet, om man nu var säker på att man skulle få igenom det, då funkar vårt parlamentariska system jättebra. Nämligen, vi röstar i nästa val. Partierna får förhandla med det regeringsunderlag man kan få fram. Och sen får man då kompromissa inom dem. Om nu Kristersson kan få med sig Annie Lööf på en restriktiv flyktingpolitik, så lycka till. Ja, men då är det väl bättre att man innan valet vet vad partierna vill ha för politik. Man. Vi har, det här... Jo, fast vi vet vad de vill i en visionär värld. Vi vet inte vad de vill i praktiken. Och nej, det är det som ändå fast, är det relevanta. Fast det här är nyckelgrejen. Fredrik Reinfeldt gjorde faktiskt en spännande sak i politiken. Han gjorde regeringsfrågan till en hygienfaktor. Vet du inte vilka du ska göra någonting med, då har du faktiskt ingen i politik heller. Och grejen är den att vad vi står inför om Socialdemokraterna och Moderaterna skulle göra upp om de centrala värdefrågorna, då pratar vi om en stor koalition. Och då pratar vi om en sån situation som vi kan ha i Tyskland eller till exempel vi hade i Nederländerna förut eller vi hade i Tjeckien tidigare. Socialdemokraterna när de gick till val i Tjeckien och Nederländerna fick 6% efter det valet. Du tror inte på en stor koalition, vad tror du? Ja, jag menar ju att vi ska inte ha någon koalition i bemärkelsen en regering som består av S och M, men att man gör upp i väsentliga frågor med bäring för Sveriges framtid. Det är om något en hygienfaktor. Fast svensk politik handlar ju i grunden om en höger-vänster-konflikt mellan socialdemokrater och moderater. Fast den här saken tar ju den diskussionen. Socialdemokraterna har gjort upp i andra frågor. Det har man gjort, men inte i den här typen av värdefrågor och inte 4 månader innan ett val. Därför att vad du gör om du så att säga, försöker trixa bort den här frågan i valet, det är att du gör precis samma sak som jag tror Reinfeldt försökte med, nämligen få bort Sverigedemokraterna, få bort frågan. Vi vet historien, resultatet förskräcker. Där sätter vi punkt. Tack så mycket båda två för att ni kom ikväll till Aktuellt. Nike. Först gör de si, sen gör de så. Det som var omöjligt ena dagen är plötsligt möjligt. Ja, inte minst de två största partierna, Moderaterna och Socialdemokraterna, har ju svängt i flera frågor. Och det gäller bland annat synen på migration, men också frågan om tiggeri. Tycker inte statsministern att det är dags att förbjuda tiggeri i Sverige? Tack. Tack statsministern, varsågod. Herr talman, nej det tycker jag inte därför att det leder till väldigt vittgående konsekvenser om vi ska förbjuda människor som är fattiga att faktiskt be om hjälp. Det blir en jakt på enskilda som redan är mycket utsatta och så tycker inte jag vi ska argumentera. Idag är budskapet från Moderaterna ett helt annat. Vi behöver gå fram med ett förbud. Vi måste börja ändra på den här situationen. Det vi gör idag förändrar egentligen ingenting, utan vi ser ett utbrett tiggeri över hela Sverige. Jag förstår ju att människor blir förvirrade vad partierna egentligen menar. Det är en perfekt grogrund för ett politikerförakt, eftersom det visar på att det går inte att lita på politiker. En annan fråga där debatten svängt handlar om så kallade svenska värderingar. 2009 ville den folkpartistiska integrationsministern införa en kurs med kunskaper om vilka värderingar som gäller i Sverige för nyanlända invandrare. Något som då avfärdades av Socialdemokraterna. Det är självklart med en sekulär stat istället för stater som styrs av religioner. I stora delar av världen så är det helt tvärtom. Lösningarna blir ju inte av en kurs.
eller ett program, utan lösningarna måste ju handla om verkligheten. Och i verkligheten så är den bästa vägen till integration är rätten till arbete. Men idag betonar just Socialdemokraterna vikten av att lära ut vilka värderingar som finns i Sverige. Och ibland tror jag kanske att vi svenskar är lite självcentrerade och inte riktigt förstår hur viktigt och hur annorlunda det kan vara med de normer och värderingar som vi har valt att bygga vårt samhälle och våra lagar och regler och system på. Vi ser ju en socialdemokrati som började när Mona Sahlin avgick med att liksom visa att man inte var Mona Sahlin. Sen kom Håkan Juholt och nu vill man visa att man inte är Mona Sahlin, man är inte Håkan Juholt. Det som framstår som politiskt omöjligt ena dagen är politiskt verkligt nästa dag. Och det är ingen som varken förklarar eller ber om ursäkt för det som har hänt däremellan. Och sen förstås den stora svängningen i invandringspolitiken. Om det nu visar sig att det kommer flyktingar till Sverige från Syrien, ja, då stiger säkert kostnaden lite grann för det. Och då får vi ta det och lösa det på precis samma sätt som vi alltid gör. För mig är det helt uteslut att återgå till den politik som gällde tidigare och som försatte Sverige i en väldigt svår situation. Pengar och invandring, spelar det någon roll? Helt olika argument då och nu. Låt oss inte göra det här till en fråga om några miljoner hit och dit när vi talar om att människor flyr i ett land där vi under hösten har sett hur man har använt kemiska stridsmedel. Speciellt med den invandring vi har nu så är det mycket, mycket höga kostnader under lång tid. Det måste vi prata om och se vad vi kan göra någonting åt. Det var väldigt mycket som förändrades efter Fredrik Reinfeldt. Han stod för en tydlig ideologisk moralisk kompass. Den försvann all världens väg med Anna Kinberg Batra och den försvinner ännu mer med Ulf Kristersson. Och vem är det egentligen som stått för vad under åren? I slutdebatten inför valet 2014 rådde samförstånd mellan Socialdemokraterna och Alliansen. Det här är ju en moralisk förpliktelse, det är en mänsklig åtgärd. Vi har människor som flyr för sina liv. Jag delar helt och hållet den uppfattning som har getts uttryck för här. Men när Stefan Löfven besökte USA tidigare i år tecknades en helt annan bild. We inherited a legislation that was not sustainable, legislation on migration. Människor kommer hit och gör jobb, betalar skatt. De tillför andra erfarenheter, andra kulturer, allt det som vi behöver i en global marknad. Det är så det fungerar nu. We changed the legislation, so now we've decreased the number of refugees entering Sweden and we're also putting pressure on the other European Union countries to take their share of the responsibility. Och ibland har det gått fort. Riktigt fort. Så sent som i mars försvarade Socialdemokraterna att en del kommuner gav långsiktigt försörjningsstöd, socialbidrag, till barnfamiljer utan uppehållstillstånd. De lever här olagligt, absolut. Men jag tror att de flesta av oss förstår att man kan inte låta människor, framförallt inte barnfamiljer som lever i särskilt utsatta situationer, man kan inte låta dem ha hur dåligt som helst. Men när partiet presenterade sin flyktingpolitik inför valet bara ett par veckor senare var beskedet det rakt motsatta. Och även om det är relativt få kommuner som idag ger försörjningsstöd till personer som saknar rätt att vara i landet så vill vi stänga den möjligheten helt. Har man fått sin asylansökan prövad, man har fått ett nej, då ska det inte längre vara möjligt att erhålla försörjningsstöd ute i en kommun. Det är klart att det här påverkar trovärdigheten både för enskilda politiker men också för hela systemet när man en dag återigen då kan surra sig fast vid så strama uppfattningar och så nästa dag gör någonting helt annat. Ja, Mats Knutsson, hur unikt är det med såna här stora omsvängningar i svensk politik? Men när det gäller flykting- och invandringspolitiken så var det ju en total helomvändning. Och den saknar motstycke i svensk politisk historia, i alla fall i modern tid. Och mycket av det som har skett nu och som syns väldigt tydligt i det här inslaget, det är ju en reaktion från de stora partierna, då Socialdemokraterna och Moderaterna, på Sverigedemokraternas framgångar egentligen de senaste 8 åren. Man vill försöka bromsa fortsatt väljarflykt, man vill försöka vinna tillbaka väljare, man försöker anpassa sig till en värderingsförskjutning inom stora delar av väljarkåren. För att det här handlar inte bara om flyktingpolitik, det handlar ju om integrationspolitik, om lag och ord,
ordning. Vi har hört om svenska värderingar bland annat. Där de, framförallt de stora partierna, driver på den utvecklingen från en liberal hållning till en mer konservativ med nationalistiska inslag ibland. Mm. Så här snabba kast ställer ju då förstås krav på partifolk, på medlemmar och sådär. Har de hängt med i de här svängarna skulle du säga? Nej, inte till en början i alla fall. Moderaterna drabbades ju, eller plågades ju, av protester när den här förändringen inleddes för 2-3 år sedan. Vi hade avhopp, det var öppen kritik mot partiledningen. Nu verkar det ha lagt sig där, nu verkar partimedlemmarna acceptera den här kursändringen och ställa upp bakom den. Socialdemokraterna är i lite annat läge. Där har partiledningen inte lika offensivt drivit den här frågan. Vi hade en presskonferens för ett tag sedan där statsministern presenterade en skärpt migrationspolitik. Den har mötts med ganska hård kritik. I partiet finns ju en ganska stor grupp väljare som är engagerade i biståndsfrågor, som gärna vill se en generös flyktingpolitik. De är kritiska mot det här. Där har Stefan Löfven en utmaning om han ska kunna driva den här frågan fullt ut i valrörelsen, att ena partiet kring den här kursändringen. Nu är ju då Socialdemokraterna och Moderaterna ganska ensa om migrationspolitiken, och det är ju flera som har sagt att de här två partierna borde bilda en koalitionsregering efter valet. De flesta tror inte att det där är så sannolikt. Men vad säger du? Liksom, finns det någonting som talar för att vi skulle kunna få se en sån regering? Inte mycket egentligen. Att de kan bli överens om själva migrationspolitiken, ja, det finns det goda förutsättningar för efter valet. Men att bilda en koalitionsregering för två partier som egentligen sedan urminnes tider har varit varandras huvudmotståndare, som lever mycket på den antagonismen, det är inte särskilt troligt. Det finns väl egentligen bara två fall där jag skulle kunna tänka mig att det vore möjligt. Och det ena är om Sverige kastas in i en plötslig, djup, allvarlig kris. Det kan vara av olika slag, en ekonomisk kris till exempel. Och att det är ett splittrat parlamentariskt läge kräver stabilitet, och då blir det en sista utväg för Moderater och Socialdemokrater att bilda en regering för att hantera de problemen. Det andra är att valet i höst slutar med en så pass fragmentiserad riksdag att det blir nästan omöjligt att bilda en regering efter valet, och att vi får återkommande regeringskriser, och att efter en sådan utveckling så ser man då som en sista utväg att Moderaterna och Socialdemokraterna skulle kunna hantera situationen. Men det är de två fall jag kan se, men de är ganska osannolika i alla fall på kort sikt. Den som lever får se. Absolut. Tack, Mats. Tack.